Nej men, tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra där ute för att det är det mest helt enkelt. I dagens video ska jag säga grattis till de som var namnsdag helt enkelt, faktiskt. Så vi kör väl igång. Idag är det faktiskt torsdagen den 28 december 2023. Och vi är vecka 52 som vanligt helt enkelt. Och då ska jag säga en som har namnsdag. Det är faktiskt en som har namnsdag bara idag. Han heter faktiskt Benjamin. Grattis Benjamin på din namnsdag. Jag hoppas att du får en fantastisk trevlig dag. Och känner som heter Benjamin så får ni jättegärna skicka vägen hälsning till den personen då helt enkelt faktiskt. Jaja. Men det här var ju allt för min lilla snabba korta video. Glöm inte likea, kommentera, prenumerera och subscriba på min lilla YouTube-kanal. Ni som inte gör det får jättegärna göra det. Så syns vi i nästa video. Hej då allihopa.